En uppsats av Johan åtta år ifrån Uppsala, uppläst av före detta jordbruksminister Fredrik Karlström. Korn Kon är ett husdjur, men den finns också utanför huset och den lever ofta på landet. Men den kommer också in till staden, men bara när den ska dö. Men det bestämmer den inte själv. Korn har sju sidor. Den översta sidan, den nedersta sidan, den främre sidan, den bakre sidan, den ena sidan, den andra sidan också den invändiga sidan. På den främsta sidan sitter huvudet och det är för att hornen ska ha något att sitta fast på. Hornen är av horn och de är bara till prydnad. De kan inte röra på sig, men det kan öronen. De sitter på sidan av hornen. Korn har två hål framme i huvudet, de kallas koögon. Kons mun kallas mule, men det är nog för att den säger mu. På den bakre sidan sitter svansen och den använder den för att jaga bort flugor med så att de inte ramlar ner i mjölken och drunknar. På den översta sidan och den ena sidan och den andra sidan så är det bara hår. Det heter kohår och har alltid samma färg som kon. Färgen på kon heter kulör. Den nedersta sidan är den viktigaste för där hänger mjölken. När mjölkerskan öppnar kranarna så rinner mjölken ut. När det åskar så blir mjölken sur. Men hur den blir det har jag inte lärt mig ännu. Korn har fyra ben, de heter koben. De kan också användas till att dra ut spikar med. Korn äter inte så mycket, men när den gör det äter den alltid två gånger. De feta korna ger helmjölk. När kon är dålig i magen ger den ost. I ost är det hål, men hur den gör hålen har jag inte heller lärt mig ännu. Kon har gott luktsinne. Vi kan känna lukten av den på långt håll. Kons valpar heter kalvar, kalvens pappa heter tjur och det är kons man också. Tjuren ger inte mjölk och är därför inte ett däggdjur. Den som kommer och hämtar kon när den blir gammal heter kofångare. Den sitter ofta framme på bilar. Så blir kon slaktad, man häller mjölken i tetror som vi kan köpa i affären och kons fyra ben skickas till snickaren. Det kallas återanvändning. Som man kan se är kon ett nyttigt djur och därför gillar jag kon väldigt mycket.